Forefronts medarbetare är ju hos företag som bygger stora system. Så jag tror att kunskapen som de får av det här går nog att använda direkt hos kund dag ett, även ifall inte kunden använder ramverket direkt. Och sen tror jag också att de har möjlighet strategiskt att jobba med kunder som vill jobba med ramverket nu när de har så pass mycket kompetens i huset. Den här gången så har vi valt att fokusera på att lära oss ett ramverk för att hjälpa våra kunder att skala upp storskalig agil utveckling. Många av de projekt vi hjälper våra kunder med är långa, stora, komplexa, och alla står inför någon form av omvärld med en agil rörelse som finns där ute. Det är väldigt få som vet exakt hur de ska förhålla sig till den och hur de ska använda det i sin egen verksamhet. Och i SAFE-ramverket så får man en hel del nycklar just för att skapa genomförandekraft. De flesta känner nog till SAFE-ramverket för att det hjälper till att skala agilt arbete. Och i praktiken så handlar ju det om att teamen, som ju är motorerna i utvecklingsarbetet, får hjälp att samverka och jobba mot en gemensam leverans. Och det görs genom att de planerar och levererar i samma takt och har ett gemensamt fokus på värdeskapande, vilket är otroligt kraftfullt. För Forefront handlar ju det här om att lyfta kompetensen för medarbetare och göra så att de har kunskap om det här ramverket, så att de i sin tur kan hjälpa andra företag att använda det på ett bra sätt. Och även också för att lyfta sin interna kompetens i att utbilda andra själva.